Hur är läget idag? Det är bra med mig. Det är bara bra. Det är bara bra. Denna videobloggen blir helt på förfrågan från er. Nej, men idag kör vi en... Klara, testar! Chubby Bunny Challenge! Klassiska, fluffiga och söta marshmallows med en lätt smak av vanilj. Goda att grilla över öppen eld. Och jag skulle ha stannat upp en eld. Wow, vad det luktar. Usch, åh fy fan vad äckligt. För er som inte vet vad Chubby Bunny Challenge är, så ska jag alltså se hur många såna här jag får plats med i min mun. Och mellan varje ska jag säga Chubby Bunny. Men jag tänkte att det är så jävla tråkigt att kolla på, för jag har sett folk som har gjort det och jag tycker det är så jävla bull. Så jag tänkte sjunga Chubby Bunny istället, med olika tonlägen varje gång. Okej, okej. Ett, två, tre, kör! Åh, fy fan vad gott. Gör inte det här hemma om ni är under 3 år, för vad jag har hört så gillar 3-åringar och yngre att svälja saker. Och det är inte det som det här går ut på. Det här är kanske inte heller den bästa challengen att göra om man gillar godis. Vi försöker igen. Åh gud, det är som skumgummi. Typ knarrar. Chubby Bunny! Vad ska man lägga den här nu? Jag hade blivit plats för mer. Chubby Bunny! Jag känner mig som en levande fettboop. Alltså gud vad jag har en liten mun. Chubby Bunny! Chubby Bunny! Chubby Bunny! Chubby Bunny! Det här var lite konstigt nu. Så det var nu. Det räknas. Alltså det räknas. Dagens viktigaste konstaterande. Klara Henry må vara stor i käften, men hon har en väldigt liten mun. Jag fick plats med 7. Fast gott var det. Jag fick plats med 7 knubbiga kaniner i min mun. Varför heter den ens Chubby Bunny? Jaha, är det för att man blir... Okej, det var inget. Okej, det här... Jag vet inte riktigt hur man kan betygsätta detta, men jag tänker så att det var kul. Det var gott. Jag fick kvällningar. Jag fick plats med 7 och jag skäms för det. Chubby Bunny Challenge får 3 nässprayar. Hör det gött, hej.